Men jag tycker att Ugo styrja kvar i mån till Sainas för sådana spel här och där är det lite bättre. Ja. Runt då så såg vi skottet här långt fra början. Och Kilja sa där att ta skuldar fram av myndadisten och skuldar fram av vötlen för att göra mål. Jag hade att Beje skulle in det är vitla mynda toppen av förskola fotboll och spela av över det fotboll på kanske på kurs och mata. Her NSOI som løgner, Bardor Hansen finner Andras, nå er Clement Andrasson, og så er det skjønner til Adna, smekk! Ja, da var det en nask løgn fra NSOI her, Adna Fredriksberg som slipper til skåt over høyre soie. Stort til løsene til Semir, det første jeg hadde over. Så en skåt med Ulla Kjellkaui! Nei, vi er så blokkeret fire, og man er inne i at det kan skal være, hva er ikke om du har hatt noen spørsmål til innkast? Nei, innkast. Hørte å slippe ikke ordentlig til skott. Så de jager Mandriasen kan smekke til her. Alle til venstre på inn i tjaen, og jeg vet ikke om det er det stinnere på inn i tjaen, jager Mandriasen. Ja, det er det gøy spørsmål, Grun. Atle. Nei, Jan Ellen skort, for ikke ordentlig til med alle bøstene her. Så kom det å føre sted i sted i KOI. Semir och Paul Kletskar, Semir Hatsibulic, kan stå på till skott. Geron, här stämt och östning Jens Johansson, fyra. Det är nog skottet som fyra point åt det också, så att det blir malspars. Kallt kanske kan snitta i Jens. Jag såg en av slötna nu här, utan att säga att Eren är så ut som för det mesta era bulten och nackrad nu. Här kommer så ett gott inlägg. Färs ordentliga ratta. Rätta kanonerna in eller hött in klämmet så har vi en massbarsk. Ja, så jag ska välja den tjocka haj. Näck för fastklöjt att sen igen nu kaj i brosten att häcka mot det här som inkastet som är högt och väl in i matemalen och så vill det stå till matemalen här och ösen blockerar ut från att det är uppåt kläskar rotas bort ur i R och Ätlova. Jens Johansson täcker mot det och Armi om Vättlen. Och så kommer det här börja av Nutsjön heter här anlåp om sen och ja, han färg kanske att lite skumpa av en och färg oss ner frusbarsk och Lars Müller helt så ösen att det kostar ett gott barsk. Han kunde ganska snabbt fram vi alltså men ja han kunde snabbt fram vi men det bästa var det ute i vattnet då. Ja till tän så kom action av detta. Ta i fjärde och spela då. Men så jag hade öliga kött hem om vi var just då på det. Så öliga läck. Åh så kom Lucas som en mål där på slur ankon här då ett första inlägg från en så som blev sent in mot Kai Brostein on. Här var Bastian så stod av real trotter och här står vi var on nu en så tar Kajra an, tas alla på skala in över Kajmalen och här kommer ändå ett Jan Elling skor smäcka till i mot ballen. Men det tar Bastian Keller i vällejaren. Det gör han ganska inte men det var olycksaliga när vi att här Jäker fram emot Mirinchen här. Och så tjata efter här att alltså Kajarna här var tungt tjata med Frida Lien nian så tar Kajma faktiskt nian av ett. Ja, en sån sida bara alla som tar den va? Han ligger avgjørst til NSOI i løtene. Her får han kanskje møte. Han åter fritt spek, kjøper skott. Så er det Kristian Johansson rundt i og så er det Torren. Her er mål. Her er mål. Torren fattler til Bar. Jekvansson Hansen som legger NSOI av Adda. 8-0. Og til pura, pura oppebåret etter seg senest i løtene. For her var det ikke som mål nå, og her kom det. Hoha! Ja, det är ju fullkomliga för Kjentosne som dyslar gång till värre. Fyra och några skar som kanske inte har en gott hjärta eller blått hjärta så har vi att det är förlösade. Så nu kanske Kajer möter till att huxa bara om det offensiva parstet och pröva spela vi och få det utgärna om allt. För han prövar parstet och har steg faktiskt och ölaka pakter och fjörd mot det. Så nu är det möter till att färra till en plan B och ja, nu kan man väl säga att 8-0, 2-0, 3-0, alltså nu... Då ska vi ha något ur. Så gott. Ja, samma till kunda delta i Haap, spela mot klockan i T-er. Men om det är en parstand är det att man kan bygga upp vissa stycken till T-er som ska gå in. Kajarna rönnar att bygga upp här i högra bordet. Bjärsaluvi, Bastnon sänder inläggen fyra på den vägen. Här vill stota borster från. Först i Atlevo så ett nytt inlägg. Nu var de alldeles och här jaunar Kaj Longo! Här jaunar Kaj Longo! Semir Hatsibulic är först i dag här som Bastnon och sätter han i det till 8-8. Ja, men så kött kunde jag alltid göras. Ja, men så gör jag att vi tar spalt i ögonen upp. Ja.
Du ska ju inte att hela laget kör med att det då till Jan Skrattall och han bytte kraft och höger och lägger bort det för Fjärs och tvärs vi gör det över till i halta av Jakob Adria sen så sänder han retur i det fält i att och Fjär och Isimir kommer fram. Atter snurrar väl in i mot mål någon här Christian Johansson uppe och boxar bollen bort så ett skott till Prester och i ryggen av någon Kyle Lekara. Och så gör ni tag med åter utanför Brastein och Otto Fredriksberg så ett gott inlägg in i mot mål någon här ankar uppe och stotar så det är Christian Johansson för boxar bollen och stretcher ut till löpna. Och Reinhardt har att spela så här nian efter i högra bordet här och så i Otto Fredriksberg vi är så fälter här hört att Askam tacklar han Ara Kamilinna i högra bordet och Färöis ett gott kast vi av enon. Och åttne till här Bjarsalöj släpper fram emot Brost här matchen nu släpper fram vi och nu väger spelare här och så är flatt inlägg in mot mål då när Kjellan Eckars för Tamar alltar bästen så är skott Tamfer himmel högt upp om att ha skottet det var Olof Niklasen som smäckar i till här men annars väl spalt så är det vant i affär här tja NSU gör någon kajar när den applåderar sig in mot Brost här någon släpper sig ordentligt till skottstövå. Fast ända så det blev kanske inte så vanta mig som det kom till värde. Här var annars inte en split som så utla kunna på. Fast det är vi ju någon och här är så helt och ju någon så att det kostar. Ja, ta vi nog ja ett gott kost kostar haft det. Jan Ellingsgård. Vad öle väl just av Johans. Fast nu är bara Imperian och hinner ju prisheven. Mm. Kommer han lätt han har lätt han färd. Och körs att det är stöv där kommer fyra och ränner vi främre stång och första fota men vi hinner ända någon där Tobias Witzolsen som Roma kommer i skottstöv nu här. Släpper sig ordentligt fram med och kajar nu för att ta borster men här kunde väl här kunde ta samma vi Malmö då Paul Johannes som kommer att pricka bollen och Bjärsalöj i luftduell om bollen här. Kajar nu vinner han så. Pott Kletskar som rönnes släppat en skott. Sentran in mot malen. Men här är Östnian. Den är så gärna nu. Och här rota borster. Och så är det Semir Östnian. Här är flöjr om bågen. Men vad är det man dömer för att frysa? Räker fram emot. Oj, och så en glöjande tackling här från Per Langard. Att det var simpelt en. Vad är det man kan kalla det en nejbremsa. Han kommer vid fotlare för in och fettler Ola Niklasen. För Östnian Gottkorst och frysbarsk till Kaui. Ja, det kanske är också en nejl som att. Alla 8-2-0 emot Nöje mot TPFC Sordøy join. Bastian Ferres halt in mot Malmö här tjän och så vill det skott smäcka oss där i mot Malmö men som räck för Hansen är det som kvätter under ju och för Per Bjarka fyra. Sedan länkar sändigt fram halt mot Clement Olsen så släpper fram vi. Atla och Kai var ju nu smäcka så till i mot Malmö där ut som att det efter vi Christian Johansson och Kai Malmö. Christian kommer så ut och blockerar där fyra. Hade det var simpelt en och dopplägg halt. Men så gör det så vi tar hemma. Tar hemma och ska till att satsa offensivt. Tar hemma på Peter Knudsen och Jan Pedersen senast sett in. Mm. Så det är två offensiva kort som kunde skapa några chanser och så spår de kvart och kvart i hans ger om att så i vad spelar vi tre minuter vägen nu istället för fyra. Så Michelin här i mitten så i vägen av Paul Kletskar kommer att stanna allt samman att det blir bollen och han smäckar bollen ut nätet från vi som en räckva Hansen och så knappt jag 2-1 till Kaui. Vad hände här? Det var en, ja, en Michelin av de fullaste i mitten NSU-läkaren här. En afterledging som nog skulle ändra en NSU-läkare som så ändrar på Kletskar i stegen. Han kommer fram vid som en räckva. Kommer att stanna ensam att det brösta i någon här. Stanna gott nog varje läkare i fyra, men han ger sig att tyna som ska till för att placera den. Så är det som sett den nätet. Ja, men det är fantastiskt att här tala upp i stegen. Och här vill jag ta så stäcka i Amion Vettle. Ja, det här var en sån center av en fjärgel av desperation. Akaili, någon törskult, Lukas som här var tjätnar på plåss efter fria verga i möte till NSU. Här är alltså frysfärsk till NSU. Akaili håller den till vinst och fyra miljoner. Karl Lötchen, inlägg in i Kaui, Brostajen. Här vill du stota ut från Fisti Adelsson i Fredriksberg, vid retornen. Här blästrar han i en Kaui vergeläggare. Tobias, vi har nått en inlägg. Och Bötsen och det är av backlinjerna. Akkurat och väl in mot Malden här vid Stota Borsor i första i Atlöf och så Andrew Torer som äntar av NSU i foton här. Adne Fredriksberg vinner fläton skåt in mot Malden. Flint sparskas av bästen och frater ut till inkast till NSU. Miska i Saka i halvande i högra bordet. Adne Fredriksberg till röjar vi kommer vi en inlägg till Tobias.
kommer flacht ut fra. Point ut av brosta in här Karl Lötchen så vi en inlägg in mot Jan Ellen skott här Anders Mort släppa det skott då och här. Kajen får sparka bort fram emot den mer range någon här tar han så gärna emot ju efter till är simpelt än en så som sent det bästa när in emot Kai och Malon och så Ryan tar det då Porsche så fräst och här kommer ut Jan och det mål. Det 2-2. Clement Olsen som är högst höj. Ja, det var klart det där. Och frallukt en lag som är sent in i mot Kai Wallon och han manglar ju bara att Clement Olsen står här. Han står på där rätt vid stod där i bollen i nätet. Framöver väl spalt China Sui. Och nu är Luit under Kai här nu. Vad här är Clement och Luit så han då har fått hatna sparske. Så för att han har snurrat ut fra så kommer man rännande in i möte Malmö. Vi har slänt in i möte Brastain men här har vi stått ut fra efter. Det är någon NSU-jägare som har stått han ut. Och det är uppäklingarna till Malmö till Kaui. Nu fär av era.